in. I am like a Tjenare, vad kan jag göra för dig då? Ja, det är så att jag söker platsen som kajchef. Ja, platsen som kajchef? Ja. Ja, då har vi gjort det. Ja, visst. Har du förut då? Jag var maskinist på Freja. Och vad är det då? Vad fan, har du ingen tv? Jo, men alltså, vad är det för någonting? Ja, det är en färja. Du går mellan Stockholm och Åbo fram och tillbaka. Vad kul det låter. Ja. Vad slutar du där för då? Ja, det undrar jag med. Nej, men alltså, det är inte en sån kaj. Det här gäller ju en lastkaj. Det skiter jag i. Bara den kaj. Ja, men... Alltså, du söker en som är pålitlig, lojal och trofast. Då ska du skaffa hund. Okej. Okay. Men vad har du för utbildning då? Ja, men jag har... Jag har simborgarmärke, jag har verktygsutrustning och utbildning på densamma. Vad fan pratar du om? Välkomna då ska ni vara till Larsson med gäster, och det här är alltså det första programmet då, som Lasse sa, i en serie av många, många, vi vet inte hur många, men det kommer bli ganska många tror vi, om ni är med oss, och det hoppas jag ni är. Min första gäst i den här talkshowen, Larsson med gäster, sitter bredvid mig, till vänster om mig, till höger och mer, eller vid kameran i alla fall, Bert Åkerberg. Hej. Välkommen hit. Tack så. Tack. Du, det här vi såg nu, det var ju från bussresan. Ja, just det. Det var ju du som skrev den. Och jag vet. Det var roligt. Det var en kul show. Ja, det var det verkligen. Och det var konstigt det såg ut. Det var bara något år sedan. Ja, och du ser mycket äldre ut. Jag tycker det. Ja, jag tycker det. Och du hade mera hår då? Jag hade mera hår då. Jag klipper nu. Det är kväll måste man göra sig till. Vi ska se mer av den sen. Vi ska börja med att prata lite grann med dig, Bert-Åke. Du har ju en väldigt lång karriär. Mm. Och vi vet att det är ju så här att vi... Häromdagen så var det så att Gösta Krantz, en annan gammal rev, släppte sin bok som heter Krantz från glädjevården. Ja. Vad ska dina memoarer heta? Ja, säg det. Jag hade funderat på att skriva några memoarer. Jag tror inte det är någon som vill läsa mina memoarer. Jo. Ja, du. Från A till Ö. Från A till Ö. Ja, det, det är bra namn. Det är bra. Bra namn. Eller Fablernas värld. Kan man också tänka sig. Ja. Och... Så mycket stories som du har. Ja, jo. Du har ju varit med mycket. Ja, det har jag. Och jag tycker att jag har haft den förmånen att ha haft ett väldigt roligt liv. Mm. Väldigt fina kamrater. Mm. Fått göra mycket olika saker. Mm. Så det är klart att man skulle kunna knapra ihop några textrader. Det tycker jag. Du är född 1932. Ja. Var föddes du? Uppe i Hörnefors. 3 mil söder om Umeå. Ja. Där de här berömda... Nordlandspojkarna kommer från. Ja. Och Anita Gradin. Och det är många som kommer därifrån. Men ja. Jag tror att folk har lättare att lokalisera som man säger att det är Nordalarna som kommer därifrån. Ja. Vad heter det, Hörnefors? Det är Hörnefors. Hörnefors, ja. Hörnefors, det är Norge. Hörnefors. Hörnefors, ja. Ja. Och det var mamma och pappa? Mamma och pappa. Och så fick jag en bror, men tyvärr han, jag är ju den äldsta då, han dog när jag var 3 år i difteri. Men sen hade jag tur så fick jag en bror till. Ja. Så jag har en bror och det är väldigt roligt. Det är Theodor. Det är Theo, ja. Ja. Det är väldigt fint. Vad jobbar pappa med? Pappa, han jobbade på fabriken där. Eller i, som man säger i Sverige. Ja. Vi är uppe från Norrland, vi säger att han jobbar på fabriken. Ja. Men i fabriken jobbar han. Det är lättare då. Ja, och så hade vi torpställe, så jag är uppväxt med kor och grisar och... Ja. Det är därför du måste med dig hjälp säga nej. Har vi ett äpple? Runda. I runda, oss runda. Ja. Så vi hade hundar och katter och... Ja. En väldigt härlig uppväxt. Vad var det för fabrik då? Det var en sulfitfabrik. Sulfitfabrik? Ja. Där jobbade han. Ja. Och mamma? Mamma, hon var hemma på den tiden, var mammorna hemma. Ja. Det var väldigt fint att ha mamma hemma. Du har sagt till mig att din pappa var ganska hård men rättvis. Ja, det var han. Att han bestämde var skåpet skulle stå. Ja, men jag hoppas att mamma lurar honom i alla fall. Alltså... Ja, det tror jag. Det tror jag. Men han var en rejäl pojk. Vad hade du tänkt att bli då, innan du visste att du skulle bli artist? Ett tag tänkte jag bli lärare. Ja. Men då gjorde man prov där för Lärarförbundet, men för att komma in då på den här lärarskolan, högskolan. Och då hade man
botanik och biologi. Det var sammanslaget som man skrev båda de sakerna. Och muntligt prov. Och biologin, det var inga problem med. Nej. Det kanske därför jag var gift ett par gånger. Nej, men den biologin, det var inga problem. Men botanik, vet du. Ja. Älskar vackra blommor, men jag kan inga namn. Jag kan inte, alltså det var fullständigt värdelöst. Så hade jag så tur så jag blev kuggad. Jag kom inte in. Nej. Kunde du ha sett mig som lärare? Nej. Nej, och du hade bara roliga lektioner. Ja, det var det. Ja. Och hårdare. Ja. Det hade inte varit det. Men när kom det här med hobbies in i ditt medvetande? Ja, det var det. För jag de hade manskör i Hörnefors. Ja. Kempekörens bästa basar hade de. Och Kempe, han var väldigt noga med att de här som sjöng i manskören, de skulle även förädla sina röster. Mm. Så han skickade upp en gubbe som hette Wallroth, en stor tenor. Jag menar, det var ingen sån här liten högt C på den gubben. Nej, nej. Det var så. Ja. Det var som om man skulle ha hört dig sjunga ett högt C. Ja, ja, ja. Jag skulle tro det. Jag kan inte säga det nu, men... Formatet hade han i alla fall. Och då fick jag sjunga där, gå där, för att mina morbröder som gick där, de var med och sjöng. Och då fick jag lära mig av Maria Bachonos, Ave Maria Grazia. Hur gammal var det då? 13. 13 år. Och så lärde jag mig 14 år som jag visste att jag var. Uh-huh. Och så hade de en... I Umeå hade de en amatörtävling då. Lucia, vid Lucia-tillfället. Det var Västerbottens Folkblad och Svensk Filmindustri. Och den vann jag. Jag var den första som vann den där tävlingen. Hur många ställde upp? Det var två. 389 stycken. Uh-huh. Det var bara den första omgången. Nej, idol då? Ja, jag blev idol där. Så fick jag åka ner till Stockholm och vara med i Barbro Svinhuvuds program som var stort då på radio. Det var ett mycket stort program. Mm. Och gör en film på SF, en journalfilm som då kördes där uppe i Norrland. Mm. Och det var då jag bestämde mig för att bli skådespelare. För då låg Maj-Britt Nilsson alldeles naken så här. Jag såg bara ryggen mest. Mm. För jag kom bakifrån så här. Och så jag såg den människan, då visste jag att jag ville bli skådespelare. Och där träffade jag Gunnar Wollgren för första gången då. Och Gudrun Brost. Och så gjorde man en inspelning där. Och då var vi uppe, jag tror det var Dymling som var chef då. Mm. Och gamla... Karl-Axel Dymling heter han. Nej. Nej. Det spelar ingen roll. Karl-Axel Elvin känner jag, men nej, han hette... Ja, Erik. Karl Olof. Ja. Nisse. Okej. Okay, ja. Och då satt Gudrun Brost och Gunn Wollgren, dessa fina skådespelare. Men de var utklädda till såna här nattliga frästerskor. Så då hade jag ju hört talas... Prostituerade. Ja. Och då tänk jag har fått... Jag ser, det är horor heter det. Jag kunde inte skilja någonting från verkligheten. Så när jag kom hem till Norrland, då sa jag att jag hade träffat horor där. Ja, visst. Men sen träffade jag ju tanterna så småningom och så berättade jag den här historien. Och de fick sig väl ett fint skratt båda två. Uh-huh. Underbara kamrater. Uh-huh. Men du blev något av en barnstjärna också, förstår jag. Ja, det var där. Det var där. Så då åkte jag runt och... Spelade in plattor och... Ja, och så... Ja, och så åkte man i parkerna där uppe och fick väl 50 kronor per gång. Plus resan gick väl på 3,60 eller något sånt. Nej. Det var ju annat för. Men du åkte i parkerna då alltså? Ja, nej, inte i parkerna. Det var bara där uppe i Västerbotten. Ja, men då var det 15 då? 14, 15? 13. 13. Innan det blev så här målbrott. Ja, innan rösten strämbrades. Pappa! Men du spelade in, när började du gjorde 78 varvare vet jag. Ja, jag men du, det var då, det är inte då va? Nej, det gjorde jag när jag började, vad heter det, teaterskolan, så kallade flygare, så gjorde jag då 78 var den här en gång jag seglade i hamn och uppe i gumman, nu tar vi en dans, lalala, lalala. Jag åkte och ner från Vätter från Sandster, lalala, ja, sånt där. Mm. Men det var ingenting som lockade mig det där att stå och sjunga, för jag tyckte att... När du kom hem då? Ja. När du kom hem från Gudrun Brost och Gunn Wollgren, ja. Kom tillbaks hem till gården och du åkte runt på lite föreningar och sjöng lite grann för 360 resa så. Ja. Men var det skolan som vanligt då? Nej, då gick jag så småningom, men då jobbade jag ju. Jag var nästan barnarbetare. Och då som?
Jag var slaktaren som var med och slog ihjäl kalvar, vet du, man på egen hem. Jo, för fan. Nej, förlåt. Jo, hurra. Herregud. Ja, och Lili och Susse som gäster imorgon. Nej, jag skojar. Och så jobbade hos bagaren och sen så gick jag en folkhögskola. Och sen kom jag ner till Jordelump och Stockholm och började med hos Kalle Flygare. Mm. Och sen dess har jag hållit på. Men Kalle Flygare är din teaterskola? Ja, det är det. Ja. Och det är alltså, teaterskola, det är klart, det är bra. Mm. Men jag menar, vad det handlar om, det är att få arbete, att få jobba. Mm. Det är det som är det viktiga. Mm. Jag menar, de flesta, vilka skolor de än går i det här jobbet, de lägger ju av. Mm. Jag menar, du har inte gått någon teaterskola, du går alldeles inte utmärkt. Ja. Hans Alfredsson, alltså många av de här naturligt begåvade människorna, de klarar sig, de behöver inte gå och... Det var någon som sa att man är självlärd autodidakt. Ja, just det, det är bra. Vi ska prata vidare om det här. Vi ska ta och titta nu på nästa inslag som också kommer ifrån bussresan, och det är en underbar sång som visar att man kan bara ta en lapp från köksbordet och sjunga precis vad som helst. Det kommer nu. Mm. Måste man vara med i min nyårsrevy, så är det så då? Måste man? Jajamän! Då kan jag själv sjunga, steppa och dansa. Jag kan sjunga direkt ur telefonkatalogen. Det behöver inte jag, brukar sjunga för Jonssons inköpslista. Var det bra det då? Är den bra då? Den är väl bra. Då ska vi se. Vad ska du nu? Full fart i maskin! Kan du vänta? Och fadis, sex ägg och två liter mjölk. Margarin, det fyra så fin med rojor och jäst. Match i sil och en du kalles kaviar. Kammemär, en liten mörk kanel, en båses rövbröd och svar. Fläsk, fläsk, fläsk. Ska det vara rimmat, tror du? Och fyra paket makaroner. En torgrök, inte för stor, och så tre små meloner. Vinäger och frälla, en liten kartong med marängar. Tycker du? Sex hektar potatis, en limpa på gratto och fem bockar kola. Om det finns på bör, glöm inte att köpa en fröv och sätt sin underladen. Ta med dig en kasse med tonmörkar till automaten. Och när du passerar systemet, då köper man öl om du orkar av det här. Ja, det är väl allt jag kan komma på. Ni jävlar, jag måste gå. Fru Jonsson, den kära. Harry! Har du? Det var grejer det. Kul, vi hörde ju applåder. Ja, vi hörde applåder. Ja. Du Bert-Åke, är det på något sätt, du har gjort så himla mycket. Du har gjort både teater, vi ska prata om teater, revy, shower och sånt, människor som du har jobbat med. Men det här med film, alltså har du gjort mycket filmer? För nu idag, på dagarna så går det mycket så här gamla svenska långfilmer med Åsa Niss och Klabbarpan och vad det heter. Det skulle jag passa, ja. Nej, men du vet, och det här med Tormodén. Alltså. Men har du gjort mycket film? Nej, jag har inte gjort mycket film. Jag har gjort mest tv. Ja. Och när film blev det lilla, det är några roller bara så här smått. Ja. Men jag har inte saknat det. Men nu kanske det skulle vara skönt att vara med, så man inte behöver göra så mycket. För Jocke gjorde den, alltså Gösta Krantz gjorde den här Per Gunnar Evander. Ja. Som om den här, jag kommer inte ihåg vad han heter nu. Jag kommer inte ihåg, jag läste den dagen. Ja, men en fantastisk rolltolkning han gjorde på ålderns höst, kan man säga. Ja. Ja. Är det svårt att vara rolig? Ja, vad tycker du? Nej, men nu frågar jag dig. Tycker du att det är svårt? Ja, men det beror på, det mesta beror på materialet, va? Och så att man har bra
kamrater. Ja. Många gånger i sketcher och eller flera människor inblandade. Ja. Och där måste jag säga, jag har haft en väldigt tur för att, att jag har alltid haft fina kunniga kamrater jag har jobbat med. Och det är så viktigt. Och folk som bjuder på sig själva. Som man inte har, jag tror att man står bredvid en vakthund. Nej, det är inget kul. Det finns sådana också. Du, men förr i tiden då, vi ska hålla oss lite grann till revyr och sånt där. Ja. Casino var du på. Ja, jag hoppade in där för Jerry Adele, han blev, som det heter, sjuk. Ja. Och då blev jag engagerad där och hoppade in och gör fortfarande ett nummer som jag gjorde där då. Som du fick av Stig Bergendorf? Som jag fick av Stig Bergendorf. Han sa, kan du använda hur mycket du vill? Men du nämnde det här med sjukdomen. Det var väl ganska mycket spritproblem på den tiden? Det var mycket. Det var mycket, jag kommer ihåg. Vi hade en kille i ett gag, bland annat. Så, då var Gösta Krantz med också. Han satt där uppe, han tittade också. Jag stod på sidan och tittade. Och då var gagget så att flickan kommer in och säger, då säger spelaren, vad gör du? Ja, jag går alltid i Algots byxor, sa hon. Mm. Och in skulle den här skådespelaren komma, och då kom han bara i kavaj och korta kalsonger. Och vad gör du? Det är jag som är Algot. Ja. Men då var det så att de var så full så han hade glömt att sätta på sig såna här långa kalsonger. Det här satt på kalsonger som var så här. Och då hade han en lös del som hängde där, så då skrek vi, stoppa honom, stoppa honom. Så gegget, det blev bara att hon kom in med byxorna. Vi fick stoppa honom. Så, och alltid den där skådespelaren, när han gjorde sorti, då var han så trött. Så det var lågt ett tag, så sa han så, pang! Aj, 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 hör man gör ända sorti. Aj, aj, aj. Men han var väldigt bra, för han såg väldigt tagen ut att han kom in. Ja. Ja. Hur var villkoren, alltså arbetsvillkoren på de tiden? Var det roligare? Ja, det var framförallt jobbiga. För där man jobbade där, jag, under den här tiden när jag hoppade in där, då jobbade jag samtidigt med Git Gay på Hamburg Börs. Oj. Och så jobbade man på Pipers kommun. Men med handen då? Alltså. Ja. Jag kanske blev entledigad från Piperska muren och kunde göra det här. Men då jobbar vi måndag, tisdag, onsdag, torsdag, fredag, lördag, söndag, måndag, tisdag, onsdag. Ja, just det, precis som ett gag. Ja. Men du, innan vi kommer för långt här nu med det, när bestämde du dig för att flytta från Hörnefors till Stockholm för att satsa på det här? Var det Jimmy Kalle Flygare? Ja, det var Jimmy Kalle Flygare. Och sen efter Kalle Flygare fick du ditt första jobb som? Ja, då var jag ute och spelade så kallade allvarlig teater. Uh-huh. Och det var inte så bra. Det var på Bygdeteatern. Uh-huh. Det var en entusiast som hette Britta von Horn som hade Bygdeteatern. Uh-huh. Och de där scenerna, de var aldrig bredare än så här. Uh-huh. Bland var de bara så här. Så det var 4-5 steg som man ute eller inne. Uh-huh. Och jag kom och spelade. Då bytte vi om ett föreningshus, Folkets hus, bakom salongen. Och så skulle man in då, men då visste man inte om att det hade börjat snöa. Mm. Så man kom in och man hade fullt med snö i håret och allt det. Och då skulle stämningen där, det var ju varm. Det var solsken, det var på Rivieran. Det kom in med snö i håret. Herregud. Och då stod ju folk kvar och tittade när vi åkte från plats. Och när vi kom, och undrade vad för ljus som kom. Nu är det ju annorlunda. Åk hem. Men du, turnéerna och sådär på den tiden, menar, det måste ha varit en helt annan publikunderlag på den tiden än vad det är idag. För idag har vi ju tv. Ja. Nu finns ju video, DVD och allt sånt där. Men då fanns ju inte det. Det måste ha varit mycket mer folk. Mycket, mycket mer folk. Mycket folk. Och det, menar, när man såg i parkerna, man åkte i parkerna exempelvis. Ja. Ja, det var ju fulla kåkar. Och då var det väl ute, tror jag, fyra stora operettsällskap. Mm. 4-5 revyer. Mm. Och vad heter det? Vanligt taldrama. Mm. Det var en operettsällskap. Allt sånt här var ute. Fullt med folk. Och inga mikrofoner. Nej. Men du, alltså om vi ska då bara räkna upp de här revyerna. Du var med i Casino-revyn. Ja. Var du med i Klange? Nej. Nej, Klange var inte med. Jag var med Casino, var med där, och så var jag med ute på en turné då med gamgubbarna. Det var ju härliga boys som var ute med. Uh-huh. Och sen har jag spelat flera gånger med Carl Gustav på Intiman. Mm. Och sen har jag gjort mycket sån här
vad heter det? Restaurangkrogshow. Krogshow, ja. Olika. Och så, ja, 60-talet, då tillbringade det strängt taget hela det på Oscars. När vi var ute nu på turné förra året, du och jag, så tillsammans med din son Pontus, då var vi på Gotland på ett ställe där du hade gjort debut i Lorden från Gränden. Ja. Ja, det var 1900... 56 eller 57. Ja, just det. 57, ja. Någonstans där. Där, ja. Jo, jag fick ju den rollen utan Nisse Poppe. Ja. Han är det så han har inte åkt ut på turné. Nej. Och då sa han, den ska du göra, du klarar av den. Och då var vi där på den scenen du gjorde din debut. Ja. Som Lorden från Gränden. Ja. Men du, alltså, du, nu så här, du är ju gift för andra gången nu. Du träffade din gamla fru, som du brukar säga. Ja. Annette. Ja. Träffade du henne på turnén eller på den turnén? Nej, det var på, vi spelade något som heter Boyfriend. Ja. Som är en väldigt rolig liten musikal. Ja. Och som alltid är, det är kanadensarnas Värmlänningarna. Ja. För att om du går åt helsike med en pjäs, tar man upp Boyfriend, då är det fullt. Ja. Fantastiskt. Och det är en väldigt fin, en väldigt rolig föreställning. Ja. Men ni träffades, bildade ni familj. Bildade familj. Ja, ni har tre barn. Tre barn. Petronella, Patrik och Pontus. Ja. Men ni jobbar ihop lite ett tag, va? Ja, vi var ute med, jag kallar det för Börje Nilssons danschock. För det var så dåligt repeterat. Ja. Men där var vi ute, och så var vi då ute som sagt var i Boyfriend. Annika Stugan var vi ute med tillsammans också. Mm. Då gjorde vi Unga paret. Mm. Så du förstår att det var några år sedan. Ja, jo då. Ja. Och då hade husvagn, eller hade vi husvagn, hund och barn med oss. Pella var med då. Mm. Hon var 20 månader. Mm. Och det var en underbar... Jo, sen spelade vi min syster och jag tillsammans med en av Sveriges absolut förnämsta artister, Egon Larsson. Sonja Stjernqvist var med. Till Stefan var med och gjorde också där. Hon var med i Lorden från Gränden förresten. Mm. Men det var härligt att ha hela familjen med sin husvagn och åka i parkerna. Då kände man som en gammaldags testbilskärra som kom utan häst, med hästkrafter. Men sen bestämde hon sig, Anette, för att vara hemma. Hemma. Ja, och sen era bostäder, jag vet, du byggde väldigt mycket själv. Ja. Alltså hände med... Ja. Du byggde dina hus själv. Ja. Jag vet att ett hus... Nej, inte. Men ett hus vet jag att du byggde av gamla billådor. Ja. Alltså... Jag köpte 5 ryska billådor i Värtan. Ja. Slog sönder den, fortsatte till Grimsätta. Och så var man tvungen att ta sönder det där, alltihop. Ta bort alla spikar. Och det var halvspont. Och då... Jag fick ihop det nästan hela taket. Jag köpte 10 kvadratmeter fallande längd. Mm. Så hade hela taket, det var på 60 kvadrat. Vad hette, 10 meter? Fallande längd, alltså det är som man, en del kanske 4 meter, en annan 5, och så sätter man ihop dem där och sågar av. Ja, 2 är slöjd. Nej, men det var väldigt kul. Ja. Men det fanns bärdina i det där, bottenbräcklag, det fick man ju sköta. Och sen gick man och tittade, och så fick låna, jag hade läst om det där, man skulle ha vattpann, ja men alltså, det är vattenpass. Ja, men det fanns inga långa på den tiden. Alltså. Då fick jag låna av en kille en slang, vattenslang, med graderade mätare. Ja, det är säkert, du tror inte. Jag förstår att det var 2 års slöjd. Jo, och då, alltså det skilde så mycket, alltså det blir så precision på vattenslang. Mm. Det skilde 5 mm fram och bak på kåken. Om du går in i lägenhet här ute så kan det skilja 5 cm i ett rum. Mm. De är skillade 5 mm. Nej, jo. Nej. Jo. Du är från Hunnefors, va? Ja, närmare Norge. Ja. Nej, men det är faktiskt stämmer det. Vi ska nu gå vidare till nästa inslag som också är från Bussresan. Och det är ett nummer som jag blev väldigt imponerad av första gången jag hörde Bert-Åke repetera den. Det var Servitörvisan, och den kommer nu. Jag är en servitör som oförtrutet kör mitt jobb på restaurang, där glasens kling och klang. Jag är ett offer för parollen tilt och kör. Mitt jobb är pressande, ett evigt stressande, ett evigt vinglande med brickan dingande. Ett osunt svettigt jobb med mat och öl och grogg. Förlåt, det blev ett spill. Jag har en whisky till, det kan ni själva se. Jag hänger med. Säg förlåt på vad disponenta grädd kaffet sitt nu sen skulle ha. Ja, musiken spelar ju så jävla högt.
Jag hör inte alls vad ni sa. Förlåt, var soppan salt? Och då är köttet kallt. Och ännu mera smör. Jag tror jag dör. Tycker ni att era tallrik inte verkar vara riktigt rendiskat, men då får jag förklara det. Ni ser det varmrätten som faktiskt ligger på den. Visst var den liten, ja. Men allt är dyrt idag. Och lite mera till. En whisky till. Och där borta sitter byråchefen med sin sekreterare som nu är hans. De har konferens. De har suttit där och konfererat flera kvällar nu och rad. Verkar inte bra. Men å andra sidan tjänar man en hacka om man håller tyst. Så därför säger jag ju tyst. Fast konferensen verkar inte schysst. Får jag föreslå vår fina fläskfilé med bianäs och mycket broccoli? Ja, så bantar ni. Och förlåt, jag trodde faktiskt damen var i sjunde månaden sen. Jag ser inte det. Efter 8 stina timmar svimmar man i säng. Då har man väl hund nog att ljuga, buga, truga, hänga, sänga, tränga, hänga på en grog. Ett stycke gravad lax. Ja, jag kommer strax. En flaska puls med is. En tallrik helstekt gris. Vill ni ha mera bröd? Det här det blir min död. En sherry ganska söt. Ja visst är jag en nöt. En vanlig glödstekt sill. Jag har en whisky till. Min dam har telefon. Ja, vem det är ifrån? Hur fan ska jag det vet? Förlåt, men helt diskret. Han verkar så förband. Det är nog er man. Ja, jag ska försöka ordna in ett bord som ligger lite mörkt i en vrå. Herregud, där under bordet ligger en gäst som har det svårt för att gå. Jag sagt potatismos. Fyra dubbla juice. Förlåt mitt lilla spill. En whisky till. Ja, jag ska försöka ordna in en whisky till när kassör ska ha gått. Men förresten tror jag att du redan alldeles för många whisky har fått. Förlåt, vad ska jag dra? Åt helvete, jaha, det blir som vanligt då jag slipper gå. Ja, det är faktiskt sant att vår jävla Robert är gift och har en massa barn. I bara sitter karen, varför inte söka lyckan hos den fulla damen som är brun? Ja, så är det frun. Titta hon där bort i hörnet på hon som rör sig klumpet som en båt. Hon verkar vara ganska så... Är det dottern då för något? Vill ni betala? Det blir 828 kronor har jag sett. Ja, det hörde rätt. Nej, men så det är för alla fyra. Det är väl något för dig. Och du glor på mig. Efter 8 sena timmar så är man land i säng. Då har man väl fått nog. Och ljuga, buga, truga, hänga, sänga, tränga, hänga på en grov. Jag har fått nog, ja! Är det bra när? Ja, det är en fin sak. Servitörvisan. Ja. Den är skriven av? Göransson uppe i Härnösand. Ja. Gammal revypappa där uppe. Han och hans son var väldigt roliga. Vi var med i samma program en gång. Ja. Så frågade, har jag möjlighet att få lära mig att få den här? Ja, det får du göra när du vill. Ja. När du vill. De har alltid varit väldigt snälla med mig, de där gamgubbarna. Ja. Göransson och Bergendorf och vad de heter. Paddock likadant. Nu, vi ska prata lite grann om det här med gamla shower och sånt. För att idag så finns det ju krogshower. Vi har ju rea då på Hamburger Börs, eller på Börsen som det heter och sånt där. Men krogshower idag, det är lite, det är Uggla och det är Lena Philipsson och det sånt där. Och alltså, det är ju krogshower med betoning på show. Ja, verkligen kan man säga. Ja. Men krogshowerna på din tid, det var väl mycket skrivet tal också? Ja, det var det. Och du, vilka jobbar med? Det var Gitgej nämnde du. Gitgej jobbar med, Eva Bysing jobbar mycket med. Ja. Och Eva Ros jobbar med och Anita Lindblom. Ja. Hur var hon då? Hon var jättefin. Jättebra jobbat. Men var hon inte knepig? Nej. Det var hon inte. Inte med mig. Det är tur det, för hon kommer här. Nej, hon var mycket ambitiös. Hon var, jag tror att hennes största fel där vid lag, det var att hon var ju perfektionist. Men det gick lite till överdrift ibland. Uh-huh. Och sen naturligtvis kanske en hemmiljö, alltså inte från föräldrarnas sida, men den hemmiljö hon hade på den tiden kanske inte var fullt så bra. Nej. Så det gjorde ganska mycket det. Det var många som inbillade henne, tror jag, att göra de här dumma sakerna. Ja. För jag såg det. Om jag sa till exempel till henne att jag tycker inte det där är så bra. Vad menar du? Men var det någon som var klumpig och liksom du kan du lägga av med det där? Det är inte klokt. Ja, så säger du det. Hon var väldigt osäker. Sådär. Ja, hon... Men när man pratar krogshower, Bert Åker, så kan vi ju inte gå förbi en gammal parhäst i dig som var Roffe Bengtsson. Ja.
Men ni hade kul. Vi hade roligt. Vi spelade teater ihop. Vi gjorde tv tillsammans och framförallt så var vi ute i Lådor från gränden. Mm. I ett halvår. Mm. Och hade väldigt roligt. Mm. Och han ville lära sig steppa. Mm. Men det gick inte. Han var så kobent så han höll på att slå ihjäl sig. Det var roligt. Ja. Det var en stor begåvad men det var också så här med Roffe Bengtsson, för man kan ju nämna då, prata om Carl Gustaf Lindstedt och Roffe Bengtsson tycker jag, för Roffe Bengtsson, han hade ju någonting som Carl Gustaf också hade och som du har och som Tom Odén hade, att man en enorm utstrålning och generositet och som Miller Schmidt brukade säga, man la ut sitt hjärta i salongen. Ja, kom, här är jag, se mig, tyck om mig. Ja. Men Roffe var väl lite sådär att han bjöd hela tiden på sig själv. Ja, det gjorde han. Han kunde ju vara ganska brysk med människor. Ja. Så här, men på scenen var han ju, där gav han ju hjärn. Där hade han hjärta och värme. Och, men det vidledde hela det här kasinogänget till exempel. Ja. Glömmer aldrig, man kom dit, hoppade in och så... Man var ju fin i kanten, för de var ju gamla de här, man tyckte, man hade ju respekt för dem och man hade jobbat med andra då innan som kunde säga åt, hörru du, det är jag som ska vara rolig, inte du. Ja. Så man fick sig, det var inget bra. Nej. Det var ingen bra start egentligen. Nej. För sånt det hänger i alldeles för många år. Men när man kom till kasinogänget där var det så här, nej men ta för det, försök. Mm. Så, ja, mm. Men du kan göra så, nej men gör så istället. Mm. Men varför slår du inte det här? Mm. Nej men du förstår, du gör för lång paus nu. Mm. Ska inte hålla på, får inte hålla på för länge så. Mm. Det var det jättefina gubbar. Men Roffe Bengtsson tycker jag bara, en grej som jag tyckte du skulle berätta om, det med mattan. När du lägger sig i mattan. Ja, då var vi uppe i Luleå. Mm. Och... Så hade Roffe och jag, vi hade varit ute och festat på kvällen. Mm. Vi hade mycket roligt så där. Och så skulle vi gå hem till honom då. Mm. Och ta en grogg, tyckte han. Mm. Men det här värdinnan, hon tittade på oss och sa att ni får inte komma in här. Ja, men jag bor ju här, så Roffe. Det hjälps inte. Får inte bo här. Jag sa till Roffe, då kan du följa med mig hem. Och jag bodde på stadshotellet då, där i Luleå. Och Roffe följde mig in. Och... Jag gick och la mig och han rullade in sig i mattan där. Och så på morgonen då ringer det på telefon. Då är det Luleå-trumpeten som ska göra intervju med mig. För jag hade huvudroll där. Så då så sa jag till, se till så det kommer upp två kaffe. Och han kom upp, den här journalisten. Och han hade tagit med sig bricka och han tog själv ställde ner den här. Och då sitter vi så här och helt plötsligt ser jag den här journalisten. Han tittar åt sidan. Då kommer hela mattan rullande så här. Och vecklar ut sig. Och så kommer en hand upp. Bengtsson. Det var roligt. Ja, det är bra. Ja, det är roligt. Det hade jag glömt. Ja. Men sen vet du också att du och Roffe Bengtsson, ni var på Hamburger Börs en kväll efter ett jobb. Och ni satt och käkade lite. Och Jussi Björling kom in. Ja, nej, vi repeterade. Ja. Vi började repetera. Och då kommer Jussi Björling in. Och vi trodde inte det var sant. Det var ju alltså en riktig diamant som kom in där, som man alltid har beundrat. Mm. Och så tittade han på oss. Han var ju så svensk. Mm. En lycklig ni pojkar, ni får göra vad ni vill. Själv åker jag runt i alla städer i Europa, fyra operor och gapar. Och så tog han fram en kvarting som han hade här. Och så tog han sin ordentlig sup. Och så sjöng han. Land du välsignade. Han var ju så svensk. Ja, ja. Och det där tyckte vi var fantastiskt. Det var ju det. Ja. Att få höra Jussi Björling sjunga var för oss två. Ja. Otroligt. Ja, det var otroligt. Ja. Så berättade jag det för hans dotter då. Det här. Men hon tyckte inte det var lika roligt som oss. Hon sa ju det. Pappa var ju sjuk. Det var ju det han var. Ja. Det gick ju åt lite för mycket sånt där. Ja. Flydium. Som ändå var ganska vanligt på den tiden. Och jag menar, det var inget märkvärdigt heller. Tor Modén, det var ju så många som drack. Alla. Ja, och det var ett sätt att hålla igång. Ja, det var ju bara vi yngre. Vi kunde inte dricka. Nej. Det har funnits så unga människor som... Kunde. Men man drack ju aldrig på dagen eller före föreställningen. Och det är ju något som man måste hålla på. Alltså. Det går ju inte. Bert-Åke, när man...
prata med dig här, så det är det som att prata med en stor skattkista, därför att du har ju varit med oss så himla mycket. Jag vet, jag har jobbat med dig i många år, och när vi sitter i logen och, eller i logegången och väntar på våra entréer, så berättar du allt. Du kan se en affisch och så berättar du om den personen eller den tekniken när du jobbar med någonting. Mm. Och liksom, du verkar väldigt omtyckt då utav alla människor som du träffar och såna här saker. Så du, klart du har träffat många skitstövlar också, ja, i den här branschen. Ja, några stycken. Kan du räkna upp då? Nej. Men jag tänkte mer på det här med de här gamla killarna nu. Vi ska gå över nämligen till Söderkåkan alldeles strax. Jag vet att Arne Källerud och Carl Gustav, de gjorde något som räknade med bråk. Ja. Men Arne jobbar mycket med Arne. Ja, gjorde jag. Gjorde grabbarna 57-an och så revyer på tv. Sånt som är borta nu. Jag menar, det är överspolat. Nej, det vet jag inte. Och så jobbade man på Oscars, jobbade vi tillsammans där i en hemsk föreställning som heter Låt sina döttrar. Uh-huh. Och den var inte rolig, men vi jobbade där och hade mycket trevligt. Uh-huh. Och Arne Källerud, han var ju super, det var ett fröjd att spela med honom. Uh-huh. Han var en fröjd. Jag sa till Carl Gustav, det är mycket roligare att spela med Arne med dig. Ja, jag vet det, jag förstår det. Jag vet det. Vem var det som... Vi var också väldigt goda vänner, så kunde säga sådär. Vem var det som sa så här, jag vill ha 4 000? Ja, det var en gammal aktör. Han, det här var ju 30-tal. Uh-huh. Och just det. Då låg väl lönerna kanske på, ja, det var inte mycket folk tjänade då. Och så kommer han upp då till teaterdirektören, och då säger teaterdirektören: nå, herr Andersson, jobbet är ert, hur mycket vill ni ha i lön? Ja, sa han, jag tänkte jag skulle få 4 000 kronor i månaden. Nej, sa direktören, det går, ni får 400 kronor. Går också bra. Ja, alltså. Men jag tänkte också då på, vi pratade nu med om Arne Källerud, och så vet jag att Åke Söderblom jobbar mycket med. Ja. Och han hade sån där bra sägning också när han lämnade. Ja, vi spelade på Borgen i Visby. Det var Dominikarna var där. Och så var det Åke Söderblom, Gun Jönsson, jag och ja, det var några fler. Hagge var med och gjorde en bra slutvinjetter. Så spelade vi en matiné. Åke Söderblom var inne. Jag var en stor artist. Men det var inte mycket folk. Det var inte mycket folk mitt i sommaren i Visby. Och så, jag står och väntar på entré. Jag ska entré. Åke gör färdigt sitt nummer. Och då är det så här. Och när han träffar mig i kulissen, då tittar han på mig och så sa han: man får vara jävligt glad att man hinner ut i alla fall. Jag höll inte på att komma in. Jag skrattar. Alltså, ja. Nu ska vi i alla fall ta och titta på en liten föreställning som gjorde i somras på Tantogården som heter Söderkåkar, och det kommer här. Varför det? Svida om! Ja. Va? Ja, men det är väl bra om man snyggar till sig lite grann innan man ska sätta sig till bord och ska käka och allting. Snyggar till, kära ungdomen nu för tiden. Ja. Alltså man kan väl inte komma snyggare i uniformen, vet jag. Nej, alltså inte för att det angår mig överhuvudtaget. Men där har du rätt faktiskt, för vad fan? Annars skulle det bli precis som på slott. Du blir alltid galet. Det går ju inte. Nej. Hörru, apropå slottet, alltså kungen, han måste ha det så jävla fläskigt. Det är inga hårda ord om kungen. Nej. Vem fan har sagt det då? Har du gått och blivit sån där rollekrist? Rollekrist? Jag? Aldrig med min kofot alltså. Nej, han kan ju inte ha det bättre än vi. Brännvin och grisfötter. Ja, fan. Där sa du något. Han käkar ju bara Ölandstok. Ja, förmodligen. Men du, nu ska vi ha en riktig rackabajs. En liten sån där, ja. Nej, nu blir jag förbannad. Är det? Hanna! Hanna! Hallå! Vad gormar du för? Hon har glömt spriten. Hanna! Ja. Ja! Hanna! Men vad är det? Han, meter! Vad
hälsar. Meten, har du glömt meten? Nej, det har jag inte. Nej. Här har du corpus delicticum. Ja. Och så glas. Anna, kommer du smygande med meten precis som om du vore tjuvgods? Nej, men jag tycker att det är väldigt onödigt att visa dem där inne. Ja, men snälla Hanna, alltså, hur många gånger har jag sagt till dig att när lördagen kommer, då ska liten stå på bordet. Ja, ah, och det hade den gjort också om det inte hade varit förra bror. Hörru du, alltså, inte går det min lika mycket som hennes kanske? Ja, ah. Och lördagen, Hanna, jag tål inte vid såna här grymheter som du utsätter mig för. Nej, snälla, inte jag heller. Jag blir aldrig, nu ska vi ha sin ja, nu ska vi gå in på det här. Se sådär, ja. Tack, tack. Ja, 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 det var bra. Det var det. Är det Roger nu? Ja, det är Roger nu. Ja, det där blir bra. Ja, ja, då tar vi. Då. Men vi, först ska vi sjunga så. Ja. Specialen. Jaha. Gäddorna. Gäddorna, ja. Ja. När gäddorna leker i vikar och vass och solen går ner bakom Sjöblomstads, ja då är det vår. Gjorde fan inte ont någonstans. Nej. Och det här vet du, det här är jävligt bra. Jaså. Det här lärde jag mig i Ryssland. När man mummar då gör man så här där, vet du. Så jaha, vet du, ja. Det ska jag tipsa käringen om. Ja, det tycker jag. Kan vi ta en liten jävel till? Nya deodoranten. Nya, ja. Om vi har kunnat det här nu med avkunnat, det var fel replik. Ja, ja. Avkunnat, men jag kan inte låta bli Hasse Lindgren. Ja. När vi har skådespelare då som heter Hans Lindgren i ensemblen då som skulle säga att den här killen har kommit och betalat mina växlar. Ja. Och han blev så perplex, Hasse Lindgren, en kväll, så han säger så här: alla mina växlar är avgiftade. Ja, just det, det var bra. Det var roligt att han kom ihåg den resten av tiden. Han spelade din bror och det gjorde han väldigt bra. Ja, bra aktör. Han var väldigt bra. Mycket. Men nu är vi inne på TV. Ja. Och då vet jag att många TV-succéer har du varit med. Och Pentivarg. Ja, där. Fablernas värld. Ja. Och sen från A till Ö. A till Ö. Det var väl egentligen... Det var jättebra. En succé. Ja, det var en succé. Ja, när du satt på ett hustak. Och... Ja, skrämde barnen. Ja. Nej, men vad som är roligt med det, det är det att... man såg det, mycket invandrarfolk som kom och tackade en för det där, för de fick ju synonymer gratis där. Mm. Och så gjorde jag ett program på UR och laga omelett, och då kommer en grek och sa: tack, du har lagt mig laga omelett, du är en bra aktör. Jag har inte blivit så förvånad för att det är så mycket, nu har jag hållit på med rederiet, men det var så mycket utlänningar, alltså invandrare då, som kommer och hälsar och morsar. Men det är klart, de tittar ju på TV och har lärt sig då. Jag hoppas de har lärt sig ett bättre språk än jag har, men jag kan läsa vidare på Hermods. Men från A till Ö, det var ju en succé. Ja. Och sen kan vi räkna upp Fint som snus. Med Eva Bysing. Ja. Som du gjorde, det var med Barbro Franke. En legendarisk producent. Ja, och hon gjorde även, vi gjorde även något som heter Cirkus 1 med massor av, ja, vi hade mycket gästartister, internationella gästartister i både Cirkus 1 och i Fint som snus. Mm. Och sen spelade jag mycket med Åke Edin, den här fina regissör och producent och skrivare, han skrev ju. Han är borta nu. Ja, tyvärr. Mm. Gjorde mycket revyr. Och det var roligt, för då hade SVT för en gångs skull pengar. Så då sa de att de här sex författarna, jag kommer ihåg, det var Månsson, det var Ove Magnusson, Ove och Åke och Bengt Linde, och så var de fick betalt ett helt år på att skriva, för att de, hela branschen tyckte att det var så synd att de skulle komma och få några hundra spänn och göra stora tv-underhållningar. Så de fick bra betalt ett år. Men nu sa du ett ord, Bert Åker, som jag också... det här är ju tv, det vi gör nu. Ja. Men alltså,
tv-underhållning i det stora formatet på den tiden, på 80, sent 70, början på 80, ja. Det var ju också skriven underhållning, där man, ja. Som du säger då, man hade en regissör, en bildproducent, en producent, alltså det var, ja. Ett helt koppel, man, ja. Producerade... Författarstab, ja. Alltså, det var jätteroligt, det var jätteroligt. Och jag kommer ihåg, när man gjorde det, vi gjorde direktsändningar, mm. så att det var ju aldrig några skyltar. Nej. Och jag visste, man hade genomgång på måndag, så var man ledig tisdag. Mm. Och så jobbade man på, man gick och lärde sig. Jag visste att jag kunde mina nummer på torsdag ungefär. Mm. Då började det komma. Och framförallt när jag höll på att bygga då, Kära Sand, eller vad jag gjorde. Mm. Då gick den här apparaten och fungerade. Mm. Mm. Och jag hade väldigt lätt att lära mig när jag var yngre. Mm. Ett fiasko kan vi prata om i alla fall, Bill och Bus. Ja, Bill och, det var ett riktigt fiasko. Ja, ett praktfiasko. Ja, jag tyckte det. Ja. Jag vet inte, men det var en ny teknik där som ställde till det. Ja, det digitala. Ja. De skulle kunna redigera, mm. så att man skulle kunna göra pauser. Och producenten sa det. Det finns så att du kan göra så här, sa han. Och så bara klipper vi ihop, direkt redigerar vi det här. Så det märks inte den sekunden är borta. Och jag hade varit nere i Wien, sträckkördes, och det skulle börja då dagen därpå. Uh-huh. Så gick det undan över skogarna där. Uh-huh. Räkmackare. Ja, det var en räkmackare. Ja, då gick det undan. Och så kommer jag hem och sätter mig och tänker, det var kul att titta i alla fall, för de var ju fina kamrater, Liljekrona, Gunvolgen, Roffe var med och den här fantastiska attributör som vi hade, som hade samlat ihop bilar och det var så bra. Men de hade ju glömt också, producenten hade glömt att beställa manus innan vi skulle börja spela in. Så jag tror 10 dagar före då fick vi manus, då var det klart, vet du. Så Gitz Olsson och det var någon annan, de hade tjänat så mycket pengar, det var ju bara att ta betalt. För det skulle börja. Och då väl, kommer hem, sitter här och så börjar det, ja, det börjar ganska schysst där. Och så kommer jag in och så går jag fram till den här pumpen för det kommer in en bil. Mm. Och så går jag dit och stänger bort. Det är ingen brådska, för det kan de fixa sen. Det kan jag göra. Han hade glömt. Han hade aldrig redigerat det här. Klippt ihop. Så det var mitt så kallade mysing-motell. Och så dagen därpå då ringer Barbro Frank och säger, du, kan du komma upp? För vi hade jobbat på Skansen ihop. Mm. Det är därför hon kände till mig. Och sen hon följde med på teater och gick och tittade på folk och sådär, som visste. Mm. Och så ringer hon och säger, kan du komma ner till A1 för att jag ska starta en ny serie? Och jag tänkte, jag är slut, tänkte jag. Jag är slut. Jag vågar inte gå ner. Jag skämde. Och då var det som tur var det i baracken här, så man kunde köra bakvägen. Ja. Och jaha, in där. Då gav hon mig det här jobbet fint som snus. Uh-huh. Och så sa hon, du, vi måste gå. Följ med på ett lunch. Nej, jag kan inte gå dit. Mm. Jag kan inte gå dit, alltså de kommer inte titta ut mig, alltså jag... Oj, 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 oj. Men då kunde jag inte neka längre, du kan inte dricka en kopp kaffe med oss, men ja, jag är tvungen det. Och jag tänkte, oj vad hemskt, tänk vad alla ska titta. Man tror bara att det är ens egen fel, det var 2%. Och så kom jag upp dit, då kom Leif Hedenberg fram till mig. Och då säger han, du, kan du dubba 10 nya avsnitt åt mig till veckan? Ja visst. Så jag var inte slut, men... Ja, det var Golgata-vandring dit upp, alltså. Det var tungt. Men vi då säger att Fint som snus med Eva Bysing. Ja. Där hade ni mycket, mycket, mycket och många, många internationella artister. Många. Bland annat hon som sjunger som Rod Stewart, jag kommer inte ihåg vad hon heter. Bonnie Tyler. Bonnie Tyler, det kan inte vara möjligt. Kan man åka omkring och låta så? Östtyskland. Jo, och hon som gjorde den här Putin and Nicolin, stora amerikanska. Hette den? En stor amerikansk artist. Vad hette hon? Hon gjorde den här låten. Putin and Nicolin, Teresa Brewer. Hon var där och hon var så gullig. Hon var så rädd för att inte vara populär, vet du, bland sminkfolk och sånt där. Så sa, hur mycket lämnar man i dricks? Nej, men här lämnas inget dricks till någon. De arbetar, de har betalt. Så lämnar jag $50 då. Så hon var väldigt, väldigt pusslad. Vi måste hinna prata om Fantomen på Operan. Ja. Den var du med i. Det var väl en stort jobb för dig? Ja, det var det. 6 år. Ja.
Det var ett ordentligt. Men det var en tung tid också, jag vet. För att din gamla fru, som du säger, Anette, ja, hon var sjuk. Ja. Hon gick bort. Ja. Och i cancer. Ja. Och du fick benet avsparkat. Ja. Utav en hund. Ja. Och, alltså, du hade och så åkte jag på min första hjärtinfarkt där. Och du hade det jobbigt då? Ja, då var det jobbigt. Men taxichauffören kan du berätta om när du åkte in? Jo, när jag åkte in då så... För jag var ute med min hund, 25 meter utanför kåken, och kände, detta är inte sant. Jag förstod direkt vad det var. Uh-huh. Och jag tänkte, man ska ringa ambulansen. Uh-huh. Men då ska vi bara säga, förtydliga, du var ensam då? Jag var ensam då. Uh-huh. Ja, var du var ute med hunden och jag. Uh-huh. Och då tänkte jag, ja, men uppe i Trollbäcken, där står en taxi, tänkte jag. Det fanns, jag tänkte det måste bli snabbare. Så jag ringer dit. Och man kände att det här är inte bra, vet du. Kör fortare. Ja, han körde det han orkade. Han var inte... Det hade varit bättre att han kört själv, alltså. Det hade gått bra mycket fortare i alla fall. Men det gick fort. Och så kom jag till ringvägen. Då visste han inte hur ska jag göra. Han förmodligen var så nervös. Uh-huh. Så jag sa, men kör om. Uh-huh. Det är bara att köra om. Signalera. Du har alla rättigheter. Uh-huh. Det är ungefär lika dumt som man säger uttryckligt fordon idag. Folk får inte köra mot rött ljus. Det är första jag gör. Uh-huh. Någon möjlighet. Ja, så kom han där. Då var vi 200 meter från Södersjukhuset. Då tittade han på mig och sa, hur ska vi göra med betalningen då? Gud, man hade ju lust. Men det var fantom, och det var en, du fick ju guldmaskan för den. Ja, det var trevligt att ha. Ja, det var jättetrevligt. Mm. Och sen vet jag också då att rederiet blev ju då också en inte comeback, kan man säga, men alltså du har ju alltid haft jobb. Ja. Och rederiet var en stor serie som gick länge, i många år. 10 år. Ja, där Gustav Sjögren. Ja. Ja, men alltså du, och den, det som jag då, som också håller på med teater lite grann då, jag tycker liksom att det som slog mig var att den höll en sån jämn kvalitet hela tiden. Ja. Att skådespelaren hela tiden kunde hålla en jämn kvalitet, att det blev aldrig... Det flippar aldrig ur eller något. Det gjorde det ibland i och för sig, men alltså det blir hela tiden innanför ramen. Vad är det för hemlighet att hålla det där? Ja, det var, för det första var det bra manuskript, och för det andra hade vi bra rollbesättare. Ja. Alltså de var ju ute och tittade hela tiden på människor. Men sen är ju ungdomarna så duktiga idag. De skickar ju in bilder på så talar om hur bra de är och så får de titta. Ja. Sånt här har man ju aldrig varit med. Nej. Men det är bara därför man har tur och har haft jobb. Ja. Men det var de här rollbesättarnas absoluta, de ska ha full kredit för det. Bert-Åke, du är ju 72 nu, ja. och du är ju piggare och piggare för varje år, tycker jag. Ja. Och jag menar, hur länge hade du tänkt hålla på? Vill du ha mina roller? Nej. Men tänk, du har ju båt, du har en underbar fru Juliana. Ja, som ni har varit gifta nu i många år. Sen 97, ja. Ja, ni har underbart tillsammans. Ja, vi är fantastiskt. Ja, äter god mat. Ja, det får jag. Oj. Och så vidare. Ja. Men känner du inte någonstans att nej, jag tar det lugnt? Nej, jag tycker det är kul. Det är så kul, man träffar sina kamrater och... Nej, men alltså gå och vara pensionär, det är ju ingen kul jobb. Nej. Då ska man ha båten i hela året. Ja. Och kunna pyssla med den och eller ja, eller också om man skaffar sig en ny hobby. Förut hade jag ju alltid hundar, men det kan jag inte ha längre, för min fru blev allergisk och då hade man ju sånt att pyssla med. Mm. Nej, jag tycker det där att så länge man orkar. Så länge man orkar, för huvudet hänger med, för jag menar resten, det är ju att gå och vänta på döden. Det är inget bra. Det är inget bra. Bert-Åke, tack så bra. Hemskt trevligt att du ville komma hit. Tack så bra. Det var jättekul. Och vi ska nu ta och se på mina söderkåkar. Och vi ska säga att om 2 onsdagar, alltså inte nu på onsdag, men onsdagen är vi tillbaks med en ny gäst. Och vem det är, det får ni läsa om då i tablån. Tack för ikväll. Hej. Mitt hjärta det klappar för söder, där en gång min vagga har stått. Där solen som i rutorna glöder, är kojan till skimrande slott. Där stränderna ljuvligt blir kyssta av vågor från glittrande vik. Och kåkar stå mörka och tysta och skänka en doft av mystik. Fallorana! Axel!